Youtube och välkomna ska ni till en ny video. Idag kör vi lite Minecraft. Oj jäklar. Idag kör vi lite Minecraft på min server här, min lilla privatserver eller vad man ska säga. Singleplayer server heter det. Japp, jag tänkte vi först så tänkte jag att vi gör klart taket. Här. Och sen så fortsätter vi med något annat, typ farmen och sånt. Som vi inte har blivit klara med än. Sådär, oj jäklar. En grotta hör jag att det är här under. Jag tror det är riktigt dåligt ljud alltså. Nu kanske jag hör det här mer då, men inte. Så. Så där. Sen vill jag komma upp här på också. Nu kan jag göra så. Åh, jag får damp. Det går inte. Jag kan inte göra det här. Ja, det gör jag. Skit. Ska vi se här. Så. Jag vet inte om vi har. Vi kanske får gå och hugga lite träd faktiskt. Tror jag. Faktiskt. Vi har inte ett skit, nej. Och sen börjar det bli natt som vanligt när vi börjar spela in. Det blir bra. Sådär. Gud vad det laggar. Laggar hela tiden. God natt. Oj, han är inte att skriva. Vi går och hugger träd helt enkelt. Men jag hoppas att ni har haft en bra dag idag. Det har jag. Men ni får nog gilla videon om ni vill se mer såna här Let's Plays. Eller vad säger jag? Single Player Minecraft-serien. Och även skriva om ni har haft en bra dag. Jag får nära ta och skriva. Och ursäkta om ni har min lilla syster i bakgrunden. Skitsamma. Ska vi... Vi kanske ska... Jag vet inte riktigt hur vi ska göra taket faktiskt. Men... ja, jag vet inte fan. kanske... Att vi kan göra ja, helt standard tak liksom bara. Ett lätt liksom. Tror jag. Kanske det. Det gör vi så bra. Ja, det gör vi. Sådär. Nej men. Drygt. Vänta, vi gör så. Ja, jag måste ner igen. Du. Så. Oj, vad hände? Jaha. En video har laddats färdigt.
Skit. Så där. Så där. Så där, så där, så där. Och sen så här också. Okej, det ska skrika hela tiden. Ja, och man kissat också. Herregud, så drygt där. Förstör videoserna. Ja, nu orkar jag inte köra om, så att måste jag riva hela skiten också här, så att det får bli. Det får stå ut. Det är roligt faktiskt. Ni kanske bara törnigt. Men då får ni väl skita och kolla på videon då. Men jag skulle föreslå att ni stannar kvar. Så att ni som har kollat på videon hit skriver 1, 2, 3, 4 i chatten. Eller i kommentarerna. Gör det så jag vet om det är någon del att fortsätta med YouTube. Ni kan kolla på den. Nej men alltså, det är liksom inte så roligt om ingen kollar på den. Ingen kollar på videos, man bara kollar i början och sen bara nej. Då är det ju en idé att spela in videos och lägga upp på YouTube. Då är det lika bra att säga eller skita hit. För det, alltså man tror inte det att man liksom anstränger sig eller någonting, utan det tar ganska lång tid att spela in videos och ja, redigera allting sånt där. Nu redigerar inte jag så jävla mycket, men andra YouTubers gör det ganska mycket. Jag gör det inte så mycket. Därför att jag inte kan så här någonting om redigering. Och att jag inte har något program till det. Men jag har ju Movie Maker då, men det är ju inte något liksom, så här, redigeringsprogram, utan det är bara att man, det är det jag använder nu. Det är lätt liksom att sätta ihop videorna och sen blir det liksom en bra video ändå. Så att idag spelar jag in två videos, en CS-video som ni ser. Ja, idag är det måndag för mig, men när den här kommer upp så är det tisdag för er tror jag. Eller onsdag. Beror på. Sådär, nu är vi inte klara alls på taket. Tänkte säga det, ja. Nu har vi bara, nu ska vi göra som en pyramid upp så här liksom. Och det vet du fasen jag ska göra. Ja, men det är ju bara att göra så här trappor, men då måste vi ha jädra många. Oj, ja. Så där. Så där. Då har vi nästan typ ett stack trappor. Vi behöver gå upp här igen. Hoppa upp där och så. Så att då behöver vi inte. Oj, är det nej? Ja. Kan jag göra så här då. Och sen så har man ju så här. Nähä. Ja, det, man gör bara precis så som vi gjorde där utanför. Fast liksom. Nu kommer det bli. Åh, varför blir det så? Om ni hör att jag är hes så är det för att jag. Skitsamma. Sorry om ni tycker att jag, eller jag låter hes tror jag. Det är för att jag är hes. Men. Åh, skit.
bara gör så här hela. Men. Hela vägen. Så att. Men jag tror att jag kommer tillbaka när jag har gjort klart lite av taket. Så jag kommer tillbaka snart. Här. What? Ja, skitsamma. Jag kommer tillbaka snart. Nej, skitsamma. Jag kör här. Jag tror vi faktiskt ska avsluta videon här snart. Ska jag göra. Men vi gör klart runt här. Det blir något konstigt med inspelningsprogrammet. Får nog starta om det. Sådär. Och sen så. Vi kör runt hela här nu. Så, och sen så, så. Sådär. Men ni får gärna ta tumme upp videon, skriva en kommentar om vad ni tyckte om videon. Så syns vi i nästa video helt enkelt. Så att, hej då.